Ja, här alltså jag vill att ni riktar er uppmärksamhet på storbildsskärmen ovanför isen. Ja, den kommer plocka. Där kommer vi snart att få ett personligt meddelande från en av våra medarbetare. Hejsan, jag heter Stefan och ikväll hoppas jag på stor vindstöd. En för vår kära Tingsryds AES, men även en högvinst för mig. Dackehallen kallas ju även för templet. Och vad passar bättre än att inför denna församling fråga dig, Marita Blockmark. Jag älskar dig. Vill du gifta dig med mig? Tack så mycket. Hallå, min son. Mita, mita hit. Din gråste. Nej, vad ska vi känna vi ihjäl de här? Vi tar med konsultan. Ja. Jag måste jobba lite. Jag kommer strax. Hallå. Åh, det är så. Åh. Kommer vad är det? Fy fan! Jag var skakig när jag... Åh, Gud! Jag tog till mamma och mig och Marcus.